Vad är det du har gjort med håret? Jag har klippt mig. Varför? För att jag ville ha kort hår. Varför det? För att jag inte ville ha en tofs. Varför vill du inte ha en tofs? Nej, för jag föredrog kort hår. Vad är den e e egentliga orsaken? Bara att du föredrog? Eller? Ja, man ska väl klippa sig lite då och då. Efter 12 år var det väl skäl att göra det. Så du har vuxit upp nu alltså? Nej, jag har kort hår och det är bra med det. Mm. Känns det på något sätt annorlunda? Ja, det känns som att jag inte har en tofs. Och hur är det? Det är bra. Alltså, eh, ligger det någon slags taktiska beräkningar bakom det här eftersom ni har åkt neråt när det gäller opinionssiffrorna och så vidare? Ja, det innebär ju helt enkelt att jag har kortare hår. Inget annat? Man kan väl också sammanfatta det med att jag inte har en tofs. Men alltså, det är ju, jo, men, ja, men vi kommer ju inte ifrån att du har liksom varit regeringens svärmorsdröm här och nu är den tiden slut alltså? Ja, nu är jag ju finansminister, och det är det som är mitt primära ansvar. Mm. Men man, vi har inte kunnat undgå att se att det har blivit tunnare där bak. Ja, det är ju så med åren. Får man tunnare år? Du trycker på mig hela <laughs> tiden.